Jag ska nu visa hur man beräknar volymen av en cylinder. Och en cylinder, den har ju bottenarean här, det är en cirkel. Så går den rakt upp så här. Om jag ritar en liten skiss av den här så får vi bottenarean som är en cirkel. Så går den uppåt här. Ungefär så där. När man beräknar volymen av en sån här cylinder, då gör man precis på samma sätt som när man beräknar volymen av rätblock och kuber. Man räknar ut bottenarean på den här figuren, alltså arean på cirkeln som finns här i botten. Vi kallar den för ett stort B. Och så tar man det gånger hur hög den här figuren är. Så volymen är alltså bottenarean gånger höjden. Då måste jag börja med att räkna ut bottenarean. Då måste jag komma ihåg hur man räknar arean på en cirkel. Och bottenarean på en cirkel, den är pi gånger radien gånger radien. Och om jag då vet att den här är 2 centimeter bred. Det är ju alltså diametern på den här cirkeln. Det betyder att radien är hälften så mycket. Den är alltså 1 centimeter. Så bottenarean blir ungefär, för pi är ungefär 3. Gånger radien som blir 1 centimeter. Gånger radien en gång till. Det här blir alltså 3 kvadratcentimeter. Och det är kvadratcentimeter viktigt att komma ihåg, för det här är en area vi har räknat ut. Sen, för att få volymen på den här, ja då tar jag den här bottenarean gånger höjden, hur hög den här cylindern är. Höjden på den här, den är 4 centimeter. Volymen blir alltså bottenarean som är 3 kvadratcentimeter gånger höjden som är 4 centimeter. Och det här blir då 12 kubikcentimeter. Viktigt, det blir kubik, alltså upphöjt till 3, för nu har vi räknat ut volymen på hela den här cylindern.